kompisar på väg på äventyr. Vi har bokat flygbiljett och en hyrbil som var dyr. Pommack har en polare som bor i Saint-Tropez. Han kan fixa in oss på kasino här bredvid. Jag måste ringa Carina, får inte glömma det. Ge mig ett par minuter, sen så får vi se. Och jag hoppas jag får svar, och jag hoppas att hon hör. Jag måste ringa Carina, så får vi se hur jag gör. Det blev ganska sent igår och vi kom aldrig ut. Carina ville prata, mitt kontantkort, det tog slut. Ikväll så blir det underhållning här på vårt hotell. Men det beror helt på hur allting går för mig ikväll. Jag måste ringa Carina, får inte glömma det. Ge mig ett par minuter, sen så får vi se. Och jag hoppas jag får svar, och jag hoppas att hon hör. Jag måste ringa Carina, så får vi se hur jag gör. För Carina har humör, hon får alltid som hon vill. Hon bestämmer hur vi gör, bäst jag försöker en gång till. Jag måste ringa Carina, får inte glömma det. Ge mig ett par minuter, sen så får vi se. Jag måste ringa Carina, så får vi se hur